Vi arbetar i Sverige, för Sverige. För att varje dag driva den digitala utvecklingen framåt. Med över 80% lokalanställda arbetar vi tillsammans för att driva utveckling och förändring. Vår forskning och utveckling är byggt av människor som tillsammans vill skapa en förändring och lösa problem med hjälp av innovationskraft. Med över 600 anställda i Sverige arbetar vi varje dag för att driva Sveriges digitalisering framåt. Vi drivs av att göra skillnad för människor, företag och samhället.